slukar maten kommer upp saliv och maten blir sönderdelad. Sedan åker den tuggade maten genom matstrupen. Sönderdelas maten ännu mer och det kommer ut magsaft från magsäcken. I tunntarmen skickar den ut näring från maten till tjocktarmen där pressas saltet och vattnet ut. Tarmen är slutet i hela matbjälkningen. Sen blir det bajs.